Most of what is grown today is treated with pesticides. That's not so healthy for the environment, but does it really affect us? Meet the Palmbok family. They don't eat organic food. Det kostar mer än vanlig mat. Det blir en stor skillnad när man är många i en familj. But for the next 2 weeks, the Palmboks are going to eat only organic. Before they begin, urine samples are taken from each of the family members. And it turns out they have a number of different pesticides inside their bodies. Vi hittade framförallt insektsmedel, svampmedel och stråförkortningsmedel. Vi äter insektsmedel. Ja, äckligt. Ja. So, everything in the kitchen is replaced and they begin eating only organic. Then, another round of samples are taken, and now, almost all the pesticides have disappeared. Vi vet ju väldigt lite om långtidseffekter av att äta mat som har besprutats. Speciellt med tanke på att studier har visat att kemikalier i kombination kan vara långt farligare än kemikalier var och en för sig. När man får höra det här så tänker man framförallt på barnen. Det är många kemikalier som har lämnat deras kroppar och jag vill inte ha tillbaka dem i mina barn.